Va? Du har jobbat. Okej! Du såg inte det där va? Vad tyckte du när jag cyklade bakom att ni körde er förut? Ja, jag tycker det är bra. Han har fått autism nu. Har du tänkt skitstressad? Nä. Ja, jag är skitstressad för fan. Försvinn med dig. Vad skönt. Ja, men han är så tweet, bra. Tweet. Jag höll ju fan på att dra in i han också. Du vet, han breakcheckade. Ja, men det var ju det han gjorde. Men jag cyklade fan och bromsat och cykeltäskar här. Vad fan är... Vad fan har jag gjort av dem då? Triple tasking. Där var de. Ska se, jag hänger mer. Alltså för helvete inte! Jävla vider! Jag vet inte om jag kan... Jag mår lite dåligt här nu, Kotten. För fan, jag fick upp bilder på dig när du sitter i stringkalsongen. Ja, men det är för fan ingenting att skaffa. Ja, men fy fan. Snälla huvud, play out. Eller stäng om. Koncentrera dig på skärmen. Koncentrera dig på skärmen. Koncentrera dig, andas in och ut. Du kan bara hålla käften. Jag har fan fått in en amerikanare här. Jävlar. Men jag måste säga att han kan bra svenska i alla fall. Är du skatterättsligt en amerikansk fysiker eller juridisk person? Nej. Wow, du fattar. Men kolla här då. Titta här. Uff! Du är fullt att använda skruvmejsel. Det är skruvmejsel! Ja, det är fullt att använda skruvmejsel. Va? Fullt att använda skruvmejsel. Oh. Alltså för helvete grabbar, för fan vad har ni gjort? Han är inte snabb för fem jävla ören ju. Kommer in så bara åh. Utan pedaler och allting, jajamän. Vänta, vad i helvete är det här? Han kan inte göra någonting åt dig. Han kan göra någonting åt dig, men det kommer kosta dig. Det blir dyrt, eftersom du är tvungen att övertala honom med kanske lägga fram lite goda sedlar så här, så att han kan köpa sig en liten fin lyxkåk i Thailand och sånt där, så kan han tänka sig att byta och så. Men det kan också göra till att Jag köpte en egen kåk till mig själv och flyttade. Fan, det var inte mig. Ja, jag vet inte vad du menar längre. Jävla makaronsanna, jag vill ha dig. Hör! Anna! Hej, hej blå. Hej blå. Vänta.
Jag dog! Dra åt helvete. Ja, jag får väl dra upp Jocke då. Där är fan hamnar jag i den här positionen? Han tappade en framruta eller vad? Young male dead in a train. Glam! Är du nöjd nu när vi sotar lite grann medan vi väntar på Jocke? Jag började starta om mitt spel så cheatboxen funkar, tror jag. Nej. Det ska funka ändå. HA! Kast med liten blom! Ah, shit asså! Detta var fan inte dåligt! Ah, shit! They love being Och sen drömde han om vadå? Nej men det blir lite så här kinky wink kinky. Kinky wink. Kotten sitter där i sina stringkalsong. Aha, han ska bara veta. Ja, Gisel ska bara veta. Ja. Oh, det känns som att sitta i mina vackra stringkalsonger, min BH. Jag fick av dig. Tyst! Jag tack för det. Intimt. Är det bara jag som ibland kan somna till att man runkar? Nej. Nej, jag vill inte veta. Nej, det är nog bara det. Du sa något i streamen som du inte... NEJ!